Not bad. Anda. Det hugger så fort man släpper ner, va? Det hugger så fort man släpper ner. Oj! Har du känt någonting? Ja, den nappar ganska bra. Ja, så hörde jag lite snabbt. Oj, oj. Det är så här kakan man drar upp. Den var fin. Ja, den var fin. Härligt, Johan. Ja, välkokat. Ja. Nej, jag tror inte det går att se, men det är nog bara på centimeter. Det känns som det är gjort, det knakar man drar upp fisken. Ja. Ja, det är bra. En bra fiske här idag. Ja, det är bra. Inte bra som förra gången. Ja. Här ute är en regnbåge. Jag har fiskat en timme och fått 6 regnbågar, tappat lika många. Ungefär. Riktigt kallt väder och lite snö som det brukar vara.